God middag. Varmt välkomna till ett år med Gud. Mitt namn är Marie. Temat är vaksamhet och väntan. Och vi ska läsa andra Korintherbrevet 13, kapitel 13, 5-9. Det är Paulus som skriver brev till församlingen i Korint. Och det står så här. Undersök själva om ni har tro. Pröva er själva. Märker ni inte att Kristus Jesus finns hos er? Eller är det så att ni inte består provet? Jag hoppas ni ska inse att jag för min del har bestått det. Jag ber till Gud att ni inte ska göra något som är ont, inte för att jag ska visa mig hålla måttet, utan för att ni ska göra det som är gott. Sedan får det gärna se ut som om jag inte höll måttet. Jag kan inte skada sanningen, bara främja den. Jag glädjer mig när jag själv är svag och ni är starka. Just det ber jag om. Att ni ska bli allt mer felfria. Jag tänker att Paulus möjligen brottas lite. Han brottas lite med att i hans frånvaro så är det så att församlingen är lite stökig, anar jag. Eller någonting, inte stökig kanske, men det när någonting är under uppbyggande, tänker jag. När en församling eller en gemenskap eller någonting, eller låt oss säga du bygger ett helt nytt hus från grunden. Då behöver det vara någon som är förman, som har liksom ser till att alla gör sin del. Så att när bygget är klart så står det enligt ritningarna och ingenting annat. Och då behövs det oftast någon som, eller inte oftast, det behövs en person som har liksom det övergripande ansvaret också och tittar till liksom de olika delarna. Jag har hört människor som har byggt hus från grunden och de har sagt att det är förfärligt. Man får vara ute och kolla hela tiden, det spelar ingen roll om man har anlitat någon som egentligen ska ha det ansvaret. För det är ändå så att man måste hålla ett öga. Och så levereras inte fönsterna i tid. Och eftersom de inte levereras i tid så kan man inte göra nästa steg i själva byggnadsprocessen. Jag har aldrig byggt ett helt hus. Men däremot så rev jag ner kaklet. Det är mitt gamla hus. Och ovanför diskbänken. Och skulle kakla om väggen där. Nu är jag är ganska så noggrann av mig. Men jag är också lite otålig av mig. Och jag blev väldigt varse. Det kanske en av de bästa sakerna jag har gjort vid en renovering, så var det att kakla den väggen ovanför vasken. Nu är den så pass, den var liksom ändå inte hur, det var inte ett helt rum och det var inte från golv till tak, utan det var ändå en begränsad yta. Men det blev väldigt uppenbart att om man inte sätter första plattan rätt, om jag inte ser till att ha den verkligen på rätt plats, den första kakelplattan,
Då kommer det allt eftersom jag bygger på kaklet att bli snett och vinkt. Det syns inte till en början. Men när jag börjar närma mig slutet så blir differensen enorm. Så det som från början bara är, kan man nå en liten vinkling. Inte alls det där 90-gradiga hörnet som det ska vara för att det ska fortsätta vara 90 grader i varje hörn. Liksom inte lutande tornet till över diskbänken. Så det var en väldigt bra övning. För det blev så visuellt vad som händer om jag sätter första stenen fel. Eller första plattan fel. Det får konsekvenser. Så jag kan inte göra det så lite så det syns inte. Nej. Inte de första 20 plattorna. Men sen. Och så tänker jag, det var inte så farligt. Tills jag kommer i slutet. Ojsan. Den lutade visst uppåt eller neråt den här väggen. Och på något vis så tänker jag att det är samma sak med Paulus här. Att han försöker peka på den första kakelplattan. Jesus. Den måste vara på plats. Och det går inte att slarva med den första stenen. För den är utgångspunkten för allt. Paulus är ju helt omedveten om, och alla de här i församlingen är helt omedvetna om, att 2000 år senare så ska det sitta en kvinna i Sverige och läsa om dem. Tänk om vi förstod att ibland det vi gör har en effekt långt in i framtiden. Skulle vi vara mer försiktiga med vad vi sa och vad vi gjorde, om vi fick se vår egen inverkan. Ibland är det lätt att göra sig själv liten och tycka att ja, men jag är inte så betydelsefull. Och det finns både en sanning och en lögn i det, tänker jag. Jag ska inte göra mig till någon gud och tro att jag kan frälsa hela världen till exempel och bära hela världen på mina axlar. Men jag ska ändå veta att ett möte med mig eller ord jag säger, en handling jag gör, den har en mycket större inverkan än vad jag tror. Så vad jag konsumerar, det avtryck jag lämnar kvar på jorden med mina fötter, bokstavligt talat i princip. Det har att göra med hur jag har tagit hand om resurserna på jorden. Det jag har sagt till människor, det lever kvar i människors hjärtan. Ord kan bygga upp och de kan bryta ner. Ord kan hela och de kan såra. Ibland så tar vi nog lite för lätt på oss själva. Att hitta den balans där jag ser liksom, jag är inte frälsaren själv. Men vad jag säger, vad jag gör, hur jag bemöter, vilka handlingar och vilka val jag gör, det har en långtgående effekt. Hur långt in våra ord når, det vet vi inte. En del fortplantar sig muntligen. Jag som skriver, kanske kommer en del. Vem vet? Jag har ingen aning. Kanske kommer en del av de orden att finnas skrivna och bli lästa långt framåt i tiden. Så på något vis egentligen som människor har vi egentligen mycket större ansvar än vi förstår. Och jag anar på något vis att Paulus
Han har en förståelse av den erfarenhet av det eftersom han också har förföljt de kristna. Han har välat liksom bort med dem. Och så har han då kommit till en omvändelse därför att han mötte den uppståndne Jesus. Så han vet också kraften i Jesus. Och på något vis så får jag upplevelsen här av att Paulus också förstår att man måste våga tillrättavisa varandra och korrigera varandra. Och i det här fallet så är det ju så att Paulus, han har mött den uppståndne Jesus. Men församlingens medlemmar har bara mött Paulus. De är ett steg ifrån Jesus, kan man säga. Det innebär att han har det är djupare i honom än i dem. De är kanske ganska nyfrälsta, en del av dem. Och då kan ibland, tänker jag, när man är nyfrälst, då kan det både vara iver som gör att man kanske är otålig och det ska gå fort och det ska gå snabbt och varför kan vi inte bara göra så här, och så vill man kanske till och med ta lite genvägar. Det är den här, och det kan också vara den ungdomliga ivern, och den behövs samtidigt för att den kommer med mycket näring och entusiasm. Och sen så kanske det finns andra i församlingen som kanske är omvända, som tidigare var judar till exempel. Eller som har tillåt någonting annat och som har med sig sin tro och de behöver tid och liksom finna sin väg i det här. Och det är lätt att trilla tillbaka i det gamla som jag var van vid. Så där saker och ting måste hela tiden korrigeras. Och jag tänker att det är en korrigering att här bygger man en församling. Men kyrkan är ett ständigt nyskapande. Och där behövs ständigt korrigeringar. Men då måste vi också gå tillbaka till hela tiden. Vi är med nu den här grundstenen i det hela. Och ibland så får man ta bort någonting som man börjar bygga, för det var inte alls bra. Det här blev inte bra, vi får riva ner den här väggen. Den här kaklingen här, jag trodde inte det skulle göra någon skillnad. Men på sjätte raden där borta så, nu får vi riva ner oss för att om. Det är mer jobb, men det ska hålla, det ska bära på sikt. Paulus, han sa, undersök själva om ni har tro. Pröva er själva. Märker ni inte att Kristus Jesus finns hos er? Så någonstans så försöker han också ge var och en sorts ett personligt ansvar, ett personligt ledarskap. Att liksom, du måste, i min frånvaro måste du själv också kunna titta på dig själv. Undersök själva om ni har tro. Pröva er själva. Märker ni inte att Kristus Jesus finns hos er? Eller är det så att ni inte består provet? Det vill säga, är det så att ni plötsligt går ut och gör saker som inte alls är bra? Och jag tänker i alla fall så här rent logiskt att när någonting är i något nybyggande av någonting så är det också väldigt känsligt för kritik, såklart. Och det är också utsatt, förmodar jag, för mycket kritik. Både från samhället, kanske från människor som har omvänt sig och liksom blivit kristna. Så deras gamla kanske församlingar är liksom på dem. Och det innebär ju att är det en massa
tjafs och bråk och församlingens medlemmar hittar på en massa dumheter, så kommer det också att på något vis påverka hur man pratar om hela församlingen. Det blir liksom vatten på kvarnen då, att men titta, de där kristna och de vet ju ingenting. Alltså så. Och det tänker jag att det är någonting som man lever med. Jag som är kristen här och nu 2017, jag får möta det ibland. Också i mig själv, om jag ska vara helt ärlig. Vad de alltså misstag som har gjorts inom min kyrka förut, korstagen, katolska kyrkans pedofilövergrepp. Det tillhör min kyrka. Och det vet jag om. Jag vet också att kyrkan består av människor. Och att i en skara av alla blandade sorters människor. För det är det. Kristna är inte en homogen grupp. Som alla ser likadana ut och tänker likadant. Och har samma politiska åsikter och samma musiksmak och allt. Det är det ju inte. Utan vi delar en tro. Men det är en salig blandning av allehanda sorters människor från alla kulturer och i alla åldrar och alla bakgrunder och allt man kan tänka sig. Det är också människor som inte är fullkomliga, som har med sig sår, som har med sig barndom, som har med sig tankar och värderingar hemifrån. Det är också människor av sin egen tid. Därför är det väldigt viktigt, tänker jag, det Paulus säger här. Undersök själva om ni har tro, pröva er själva. Var och en kristen måste också pröva sig själv. Jag kan inte gömma mig bakom någon annan. Jag kan inte gömma mig bakom min kristna tro. Och säga Gud sa. Eller Jesus sa, eller en profet sa. Jag måste också pröva min egen tro. Och så inser att jag är inte fullkomlig. Jag kommer misslyckas. Jag tycker det är lite fint det Paulus sa här. Jag ber till Gud att ni inte ska göra något ont. Inte för att jag ska visa mig hålla måttet. Det handlar inte om han som ledare av församlingen. Eller stöd för församlingen. Det handlar inte om honom. Utan han sa, utan för att ni ska göra det som är gott. Sedan får det gärna se ut som om inte jag höll måttet. Det är inte det väsentliga. Det väsentliga för Paulus är inte bilden av honom. Utan att var och en i församlingen inte gör det som är ont utan det som är gott. Därför, för var och ens skull också. För att var och en också mår bra av det. Jag gläder mig när jag själv är svag och ni är starka. Just det ber jag om. Att ni ska bli allt mer felfria. Och på något vis så är han ju där lite som en förälder. Att man har en kärlek för sina barn. Man vill inte att de ska göra något ont. För man vet att det slår tillbaka på olika sätt. Det bildar skam och skuld och dåligt samvete och ånger. Och man känner av sånt slöseri med tid och allt det där. Sen lär man sig av sina misstag. Men jag går inte omkring och önskar att människor ska göra ont. Var för sig själv eller mot andra. Utan det är enklare om man väljer gott från början. Så är det ju. Sen är det omöjligt att alltid lyckas med det. Men som Paulus säger, just det ber jag om att ni ska bli allt mer felfria. Men helt felfri kommer ingen, kan ingen människa bli. Men det är också en mognad. Jag kan inte... När jag var jag barn och då tänkte jag som ett barn. Står någonstans, kommer jag tänka.
när jag är vuxen är jag vuxen. Det finns en skillnad i medvetenhet och erfarenhet. Och jag har lärt mig mer om orsaker och konsekvenser och liknande. Och ordets kraft. Och mina handlingar, vad de leder till. Så att. Så de orden tänker jag är också till alla människor i alla församlingar. Undersök själva om ni har tro. Pröva er själva. Märker ni inte att Kristus Jesus finns hos er? Så det är också att någonstans titta på mig själv och titta på mitt liv och se liksom, men om jag upptäcker Jesus, då ser jag var han verkar i mitt liv. Ser jag inte att kraften jag får, till exempel i mitt fall, ser inte jag att kraften jag får att göra, som förra veckan, 3 sändningar varenda dag. Och sitta med 2 bokmanus varenda dag. 7 dagar i veckan från morgon till kväll. Ser inte jag att den kraften kommer från Jesus. Den kommer inte från mig själv. Den kommer från honom. Ser jag det? Och kan jag ära det? Pröva mig själv och inte liksom jag kan själv och det kommer ur mig själv. Nej, det gör det inte. Inte heller att förringa mig själv. För av mig krävs det villighet, uthållighet, närvaro, kärlek. Kärlek för Gud, kärlek för Jesus. Men den kärleken som jag har, den kommer ur att jag är älskad. Kraften kommer inte ur mig själv. Den kommer från Gud. Ur min tro. Jag har inte förskanskat med tron heller. Den har jag fått i gåva. Detta hela tiden sett tillbaka på. Vem är givaren? Vem är det som ger mig allt? Och sen ska jag då pröva mig själv. Hur använder jag det? Jag tänker att det är det kanske Paulus vill säga. Vem är givaren och hur använder du den de gåvor du får? Ja. Andra Korintherbrevet 13, 5-9. Tack för att du var med.